Ur Herkules, av Georg Stiernhielm. Herkules arla stod upp en morgon i första sin ungdom, fuller av ångst och tvik, hur han sitt leverne börja skulle, därav han pris kunde vinna med tiden och ära. I det han alltså går ut i tankar och högste bekymmer, trippar ett artigt viv dock lätt av later och anseend till honom an blomerad i färgade kläder glimmande i pärlor och guld och gnistrande i dyrbara stenar skön av anlete men som syntes sminkad och färgad som en driva snövit med rosenfärgade kinder käckögd Djärv av uppsyn, av hull var hon fyllig och frodig. Gullgårdblänkandes skor bekrönt med rosor i pärlor. Lusta var hennes namn, vittdyrkat i värdenes ämbar. Denne var inte alene. Hon kom med tre sina döttrar samt sin son, deras broder Häran i sådana lynde. En var tröger och fot, halvsovande, gäspande, tunglynt, ovulen i sin drätt, obörstrad och solkott i klädom. Dock var hon illa beprydd med en krans av svimmel och vallmog. Hon bar ett in under en arm och kortspel i handen, koksade kring var hon for och klodde gemenliga fingren. Lättja var hennes namn av modern ännat i vaggan. Andre var morlik, dristig och kön med mysande munne värvde sin plirögon om med lekande, lockande later. I var hon gick drogo nog sig varsmans ögon och ålit Klädd var hon i fint skir att hon synts vart klädd eller oklädd. Svanvitan hals och spelande ringvis krusade lockar. Tittarna tittade fram ut ur floret och halvbade brösten, giljande i lönliga vis och puffande pyste till lällskog. Hon hade ett eldfyre på sin hand Stål, tunder och flinta. Kättja var hennes egentliga namn. Kär, älsklig allom. Sällsynt av anledning var den yngsta av dessa tre systrar. Ett öga grät, med det andra då log hon. Snart var hon efterst, snart var hon föråt i tripptrapp. Snäller och dansvig och fotom. Hon var klädd och på fransk, där och allt var brokot och krokot, ringat och slingat i kors, med fransar i lyckjor och nyckjor, pappat och knappat i längd och i bredd, med spitsar och nitsor runt omkring och i ring, Alla modd, beflittrat och splittrat. Hon bar det på sin hand ett seglande skepp utan styre, Flättja hon het är mycket avhållen av meste av vår ungdom. Jämt henne kom där och vältande fram en stinnerens celle. flyste och pyste som medan han gick. Han rullade fotlös som ett marsvin häran, var brusande röder och droppögd. Han bar en krans och sitt hövd, inflätad i revor av humlet upp och allombeväv, bland friskdaggdrypande druvor. Glas hade han i sin hand och en brinnande lunta kring armen, samt därinunder en rulle tabak och pipor i kransen. Så kom en man, och denne var tärnorna livlige broder. Rus heter han, är en lustig i lag tidkorthelig hans. Rapp var denne gång inte där hos, var ute på värvning. Denne var lustas följd och prakt i det och hovsind. Efter en ärbördig önglat, handkyss och vördliga knäbukt börjar hon ett sött tal på sätt som följer av orom. Herkules, stolta mod, av blod högädel herre. varför för en ångst och kval är den ditt hjärta betungar? Varför för tvikan är i din hug? Beskåda din ungdomsblomster och år, din färja, din hy, dina blysande kinder. Pröva din ögons makt, din oförlitlige fägring älskad och önskad utav de vänligaste jungfrur i landet. Tag dina gåvor i akt medan åren och dagarna lida. Sätt dina krafter i bruk förrän åldern och gråhåren yppas. Tänk, här är det inte bestånd i världen och allt är i loppet. Så som en eld, en ström, ett glas, ett gräs och en blomma brinner och rinner och skin och grönskas och lomstras om afton. Men finns släckt, stillt, bräckt och torkat och vissnat om morgon. Allt så människoliv som rök försvinner i vädret. Hel i dag och sund, frisk, lustig, fager och röder. Morgon är kaller i mun och stock, stelnad, styver och döder. Döden molmar i mull allt vad här glimmar och glänsar. Döden kastar och kull allt vad här uppe och högt är. Döden knossar i kras allt vad här kraft har och helt är. Döden trampar i träck allt vad här fagert och fint är. Döden dväder i dvalm allt vad här levnat och liv har. Döden raffar och väg allt vad här aktas och älskas. Döden själver är intet och gör allting till alls intet. Efter döden är ingen fröjd. När anden är ute var bliver all vår lust? När ögat har inte att se mer, ögat har inte ljus och örat har intet som hörs. Var blir all vår lust när kropp och själ är det skilde i det mörka, eviga tysta? Så är i känslan och ingen fröjd, där kroppen är ingen. Vad är lukt och smak, där varken är ång eller anda? Ack! att och ingen dröm är ute i den evige sömnen. Solen bärgas, och var dag vanskar han ljuset i mörker, men kommer upp och mörnar igen var morgon och skiftes. Människoliv icke så. När det en gång skriver under, kommer det aldrig igen, men blir i det eviga mörka. Detta betänk, och lev så länge du lever i världen. Mig följ, träd mig bi. På lust och fröjdiga dagar skall dig ej vara brist. Skön kvinnfolk, lustige bröder, sped och sång, gott vin mjuk säng och kräsniga rätter de skulle vara beredd, så natt som dag och all ögonblick.